Blåsa ner honom lite. Ja, ja. Det var Blade, ja. Ja. Ja, den flyger inte så långt utan propeller kanske. Nej. Nu tror jag mitt batteri borde vara slut snart. Ja, kanske jag ska lyfta med för min radio stora pipa att den vill flyga. Ja, kört i farten. Trodde jag. Är det en sån här östlingritning du har använt? Kurt. Ja. Är det en sån här östlingritning? Ja. Okej, okay, jag får så bekant ut formen här. Jag har gjort åt höger, vill lägga sig för han kommer med sig då. Nu får du skrika om. Hur gick det där till? Om du får den där inte den här från då jag sålde ju alla mina mottagare i jävligt god tid. Ja, jag köpte ju på sitten av dig. Ja. Det var lika bra förbränning, mina förbränning. Jag tror det var det. Ja, jag kör så fort som man hade inte med riktigt. Har ni kört? Illa ut igen. Det var lite löst tror jag. Han fick upp den. Ja, titta, ja, han var duktig. Jag tror jag skulle stanna. Oj, det var någon annan. Den var det, nu smallade han själv på egen hand.